Vem av de här löparna är först i mål? Och Jag ska lösa det här med miniräknaren för det här är lite bökigt att lösa algebraiskt. För vi kan ju då bestämma om vi löser fjärdegradsekvationen när den här löpare A kommer i mål först. Men jag löser det grafiskt på följande sätt. Jag tar och går till grafläget Och så stoppar jag in mina två funktioner som Y1 och Y2. Och sen så tar jag och ritar här och skriver. Det här blev den blå kurvan. Och det där blev den röda. Så där. Så sen när jag ritar upp det här så vet jag vilken som är vilken. Jag trycker här Shift v window och så sen ska jag avgöra då hur lång tid det tar ungefär. Det kanske tar mellan 0 och 13 sekunder att springa då de här 100 meterna. E, Y-värden tar jag inte och ställer in utan sen så väljer jag bara Draw. Och så trycker jag här på Shift, Zoom och Auto för att zooma då i i led och då ser jag det här då. Så här ser jag de här båda kurvorna som motsvarar då hur snabbt de springer. Men jag måste ju bedöma när de kommer i mål så då trycker jag exit och så går jag ner här och så ritar jag en till kurva som är på 100 meters nivån här. Och sen undersöker jag skärningen mellan den blå linjen, den röda linjen och den gröna. Men för att göra det enkelt för mig så vill jag zooma in det här området. Så då trycker jag Shift Zoom. Och så väljer jag Box. Och så går jag upp där och så väljer jag... Kan välja en ganska liten låda. Då blir det ju enkelt med att se då. Sådär. Och så väljer jag skärningspunkter. Där måste vi vara någonstans. Då får jag det där och så får jag skärning där och där. och Eftersom tiden är i x-axeln så skär ju den röda linjen först. Så den röda personen, alltså person B, kommer att komma i mål först. Så jag söker tiden för löpare B då. G-solv och så sen så väljer jag intersect Jag vill ha den där linjen och så sen vill jag para ihop den med den där kurvan. Sådär, nu blinkar de samtidigt. Jag trycker X. Är, och får då 9,8 sekunder. Så svar. Löpare B kommer i mål snabbast. Alltså efter så kan vi läsa 9,8 sekunder. Så Vi kan ju då också för skålskull räkna ut löpare A. här. Så trycker jag om på G-solv intersekt. Och så sen blinkar den. Och så sen ska vi ta och få de där två blinka ihop. Och så ser jag att det tar 10 sekunder för löpare A. Nu sabbar jag den där. Vi gör om den där. Så att de blinkar ihop. Efter 10 sekunder. Sådär.